Må Liselott Gudrun vila i fred, i en oändlig sömn. Må hon flyta i stillhetens hav, bort från det världsliga. Gud, tager henne till ditt rike, och oss då vår tid kommit. Liselotts ande är inte nu längre med oss här, utan blir just nu välkommen till Guds oändliga rike. Hon har lämnat sin världsliga egendom för oss att dela, som den heliga skriften säger. Hennes äkta man, Johannes, har rätt till hälften av hennes egendom. Ta allt! Jag har ingenting att få eller förlora! Min fru vilar inte i frid. Hon flyter inte i en stillhetshav, utan vänder om sig rastlöst i sin sömn. Min fru blev mördad i sitt eget hus. Buren sedan till sin säng, där jag hittade henne i en mörkröd pöl av blod i det vita lakanen. Jag har aldrig sett en ängel, men jag kunde föreställa mig att hon var så nära man kunde komma just då. En ängel som fallit från himlen och förblött i snön. Nätterna blev olidliga. Jag kunde inte längre sova i vår gemensamma säng. Varenda en natt slumrade jag i en ytlig sömn på soffan, starkt påverkad av den förbjudna drycken som jag fått av Cosvald. Saken är den att jag inte bryr längre vad Gud tycker om vad jag gör. Jag har druckit och jag blir inte bestraffad. Saken är den att jag känner mig övergiven av Gud, om han någonsin ens fanns. Hur kan Gud göra detta till oss som inte gör annat än lever för honom? Om det finns en Gud, så vägrar jag att be till honom här efter. Jag har också börjat fundera att livet är meningslöst, eftersom allt ändå kommer att förstöras i slutet. Inget vi åstadkommit blir kvar, och inget vi gör nu är en vettig sak att sätta sin tid på. Att bygga en villa är samma som att stirra på väggen. Jag förnekar Gud, och jag säger att livet är meningslöst. Försökte jag bevisa något till någon? Kanske. Kanske jag bara agerar som en man som missat sin fru borde göra. Jag vet inte längre om jag gör som jag vill, eller så som man lärt mig. Jag är faktiskt inte säker på något mer. Bäcklund kom en dag och ursäktade att det kanske känns vulgärt att genast börja dela ut Liselotts egendom, men att det står i heliga skriften och det måste följas. Vem var det som skrev lappen i första plats? Jag respekterar prästen mycket, men hade inte lust för extra snack. Jag behövde en paus. Jag behövde bara vara och vänta på något som jag inte kunde sätta tummen på vad det var. Jag behövde en ny start. Jo, ni har inte sitter på 2 veckor. Ja, jag har haft lite annat att tänka på. Jag behöver inte er, ni behöver det här mer än mig. Men det här är nog inte från vår butik. Och vart ifrån är det då? Jag såg Rudd där vid din trappa. Det är säkert hon. Nej, jag måste väl besöka henne då. Jag kommer senare tillbaka och byta en potatis. Men vänta! Hälsa Rut! Hej! Det har man inte sett på länge. Var har du varit? Du vet exakt vart jag har varit. Vad är det här? Jag är tillbaka det som inte är mitt. Men du satt ju bara där inne. Jag kunde ju kolla dig svälta. Du vet hur det är här. Ja, tack för hjälpen. Ta hand om dig. En god dag. Hur står det till med kära kusinmannen? Ja, det är väl helt okej. Ska du följa med till kyrkan inte? Jag tänkte kanske fråga Magdalena till dans. Kan du gilla Magdalena? Det är ju bra för dig. Och jo, säkert. Har du kollat Magdalenas stora bröst? Kalle tittar alltid på dem när han talar med Magdalena. Bra att du inte frågar några frågor. Men vad skulle jag fråga kusinmannen då?
Jag är inget särskilt väl. Ni är sen, Johan. Gud förstår. Och Gud förlåter. Men tar det aldrig för givet. Men nu när vi alla är här så kan vi inleda reningen. Fader vår, som är i himlen, helgat vare ditt namn. Helgad vare också ditt biträde som du sänt till vår jord, som är allvetande, rättvis och gudomlig. Sänk honom den största dömande kraften och fräls oss ifrån ondo. Vårt dagliga bröd vi arbetar för, du förlåter våra synder. Du var med och grundade denna by när du gav syner till gammelprästen Jakob Gudrun. Du riket är ditt, makten och härligheten i evighet. Och heliggör vår präst, giv honom all världslig makt. Amen. Amen. Nu är det dags för nattvard. Nattvarden är som alltid till minne av det som dog i det stora kriget, för oss att leva idag. Deras kropp och blod ska inte gå till spillo. Kommer du ut med de andra? Nej, jag känner mig för. Jag har varit lite frunsig, så jag blir lite smittad. Strunt du pratar, pojk. Vill du inte ha din synd där förlåtna som alla andra? Vad är det som har hänt? Varför känner jag mig så underlig? Jag får inte samma känsla av samhörighet. Jag känner mig löjlig mellan alla andra. Jag känner mig falsk. Men jag måste väl sitta till slut här för att inte väcka misstankar. Kom ihåg att kyrkan är den enda plats ni får åtnjuta den förbjudna drycken. Kort som vår gudstjänst är, så är det dags att pröva er tro. Magdalena, tror du på Gud, allsmäktige himmelske fader, och följer den heliga lagboken? Ja. Rut, tror du på Gud, allsmäktige himmelske far, och följer den heliga lagboken? Ja. Johan, tror du på Gud, allsmäktige himmelske far, och följer den heliga lagboken? Johan, är det något fel med dig? Varför svarar du? Får jag bara prata med dig senare om en sak? Det är ju självklart, men din prövning. Jag kan inte säga det just nu här. Jaha, vad nu du ville diskutera? Ja, det var angående våran by. Ja, men ta och sätt ner dig först. Ja, jag har funderat över vissa saker. Jag skulle vilja veta mer om vår bys bakgrund. Finns det något mer att veta? Sanningen ligger redan framför dig. Världen blev större i det stora kriget. Gammelt. Jo, jag vet det redan, men lite mer kanske. När exakt hände det här? Finns det kvar något av omvärlden? Eller har det byggts upp igen? Om någon kunde leva där fortfarande, så vore det inte människor, utan demoner, som travar omkring i ödemarken och söker efter nästa offer. Och som du säkert redan vet, så har vi blivit anfångna på senaste tiden. Det är inte lik oss. Det talar ett språk vi inte förstår. Vi kan inte släppa in dem i byn, för vi vet ingenting om det. Och bra så. Men skulle det vara intressant att fånga en och försöka ens? Varför ifrågasätta saker när vi lever så lyckligt här redan? Nu får du ursäkta mig. Jag har andra ärenden att ta hand om. Försök att inte fundera på så mycket.
Böcklunds svar var otillfredsställande. Jag behövde svar på frågor jag inte riktigt kunde ställa. Alla dessa böcker, handskrivna och sedan kopierade på ett primitivt sätt. Vem var det som skrev den? Inne på frågor föreställde jag mig ett råd av män som såg mycket seriösa ut när de stadgade reglerna för den nygrundade byn. Var det lögner de lärde oss? Var det endast deras egen propaganda de matade oss? Alla dessa böcker, så otydliga nu. Det säger inget mer än vad prästen skulle. Jag måste få veta mera om det här bortgångna världen. Jag måste få veta mera om det här byns grundande. Dags för en liten tupplur på det enda viset jag visste nu för tiden. Imorgon. Dags att gå upp och åka redan. Du har inte varit där på länge. Jag har nog inte helt tillräckligt nu att leva på när jag är ensam. Dessutom har jag annat att göra idag. Vadå? Kan vi inte göra något roligt? Har du någonsin tänkt på vad det finns där utanför? Vad det finns där i omvärlden? Nej, jag tycker att det är ganska klart för sådana berättar i skolan. Men vad om det är påhittat? Vad om det finns kvar ännu? Om det har byggts upp igen? Eller... Vad är det här byn? När är den grundat? Jag försöker låta bli att tänka på sånt. Ibland kanske det bara är lättare att ge en sanning om något man inte förstår som Gud. Men när du säger det så brukar ibland Peter prata om att... om hur prästen kommer över horisonten och blablabla. Jag brukar inte riktigt lyssna på honom när han pratar, men... jag kan färdig att fråga. Vi får se om han är på bakgården. Vad är det? Hej, jag undrar om du skulle kunna berätta om hur det här byn grundades. Kan vi komma in? Nej, jag tror inte att det är möjligt just nu, men byn... Jo, jag kommer snart. Vänta lite. Inte följde väl några demoner efter dig? Nej. Ja, du frågade dig hur byn grundades. Det var en lång tid sedan. Jag är inte ens säker om jag var med då eller inte. Över tid domnar minna så han inte mer känner av sina kläder på kroppen. Men det finns ett föremål som skulle hjälpa mig att minnas. Min dagbok. Den tog tillvara i början som alla andra grundares egendomar. Hämta den till mig i bibliotekets förråd, så kan jag läsa den. Men dörren till förrådet är låst. Ha, ingen berättelse utan en gåta. Och Johan, akta dig, du är osams med någon. Vem talar du om? Jag hörde att du talar. Öppna han. Ja, och stäng det. Någon är honom som gör mig osalig. Vart kan den nyckeln vara? Benjamin sköter ju förrådet ibland. Han har säkert den, men vi kan inte bara fråga honom om vi kan låna den för att öppna förrådet. Det behöver vi ens fråga. Han hinner inte ens märka att vi har lånat den. Johan, det här börjar gå för långt. Det som du hittar där är säkert sånt som vi har lärt oss förut. Det kan inte vara så där viktigt. Jag är inte mer med på det här. Det är helt onödigt. Det var Peter sa, det var sant. Jag var osams med någon. Någon ingen ville vara osams med. Jag måste få nyckeln. Må Gud försöka stoppa mig. Det är dags att strida mina änglar. Thank you.
så när Benjamin stängde dörren. Nu finner jag väl låta dig sitta här helt ensam och rädd. Jag måste någon annanstans. Nej, jag tror att vi måste komma på nytt någon annan gång. Jag måste bara se på mina åkrar nu. Vad gör du senare? Vill du komma och rycka te hos mig? Jag tror att jag har något annat att göra då. Samma då. Hej då, Rut. Det här meddelandet. Någon försöker helt klart säga något åt dig, Johan. Vet du vem det kan vara? Jag vet inte. Det finns inte många i vår lilla by att söka skuld från. Och vi har inga effektiva metoder att göra det. Du måste hålla ögonen uppe och vara på alerten. Stackars Benjamin. Han är så god man. Han var alltid så hjälpsam. Jag måste gå och prata med honom. Hon kommer att ha så svårt. Det är inget sammanträffande att han ligger här. Vad du än gör, Johan, sluta med det. Det måste ju vara någon från utsidan. Ingen som jag känner skulle någonsin göra något sånt. Jag känner ju alla. På tal om det så har nattvakterna hittat en från utsidan. Han försöker komma in på vårt område. Han tar ett helt främmande smårak som ingen förstår. Jag vet inte också om Helena ska vara vakt. Det håller honom i verktygsboden. Det försöker få något ut ur honom. Intressant. Kanske han har något som han kan berätta om omvärlden. Han har ingenting att säga. Kom ut. Vi måste gå till Jan. Det är ditt fel! Vad har du gjort? Det är ditt fel! Det var inte jag. Det var änglarna. Tjenare mannen! Hur är läget? Jag tänkte att du kanske ville ha lite ajabaja. Lite uff, dricka lite dunder och vatten. För att du fick omständigheter, du brutade in dig i mitt hus. Jag var för inte förvånad. Ja, för det här, du gör det här för 50:e gången. Vad det kallar mig dum! Ja, jag antar att jag kan smaka lite. Ja, kusin! Den där är kusin. Johan går och samlar på sin fågelost. Fåglarna vill inte ge ost åt Johan och där är min fuffelbricka. Fågelosten är slut och det är också festen slut när Johan inte får den fågelost längre. Den skratte i den smakade klabb och klabben är trä. Så är det lite nuff, den är bra. Så sär en sån grej blandad i nuffen så det blir bra. Oj, det är bra. Nej.
Wow. Ja, det var så svårt att slappna av, det vet du säkert. Jag äter inte att tänka på saken. Ja. Ibland så tycker jag faktiskt att du blir klokare när du dricker. Shh, shh, shh. Jag älskar knappt. Är någon där? Glöm det jag sa. Hörru Johan, har du någonsin tänkt på vad min mamma och pappa, vad din mamma och pappa, vad de håller på med? Var det du ska hitta något sätt att få tala med dem, vet du? Jag har nog inte faktiskt tänkt på det där på ett tag. Men alltså, jag är ganska säker på att de mår ganska bra. Men när jag tänker på det så tror jag nog faktiskt att de sitter någonstans där uppe, vet du, och talar som vi så här. Varför tänker man? Alltså, jag har nog saknat dem ganska mycket. Kommer du ihåg när vi var den där sista sommaren som vi var ute och äta med min mamma och pappa och din mamma och pappa? När vi hade oändligt många kakor som din mamma hade gjort med grädde och... Oj, oj. Jo, vad är det så här? Grädde var det, jo. Och det var hallonsylt eller sylt var det nog. Så vad heter det, så att min mamma hade ju lagat hallonsaft och pappa hade lagat lite huffusdicka sådana här ajabaj. Det kommer jag nog ihåg. Jo, när de inte sen så tog vi huffusdrickan och då var vi i busken. För att smaka. Ja. Vi tog en klunk på en man. Och jag får spy. Svart. Du drack halva flaskan. Och du blev full. Jo. Men så spyr du nog senare. Det var just då. Jo. Det var då som jag visade min slang åt Magdalena. Där blev jag lite. Jo. Visade min slang åt Magdalena. Perfekt. Magdalena, jo. Hon marschade här på vägen. Och sen så... Gick jag framför henne och drog ner byxorna, så där bara. Det var då jag blev kär i henne. Ja. Det var ju inte vidare genomtänkt det där. Nej, inte. Ja, vi fick så jävla mycket stryk. Fast vi kunde sitta på en vecka. Det var helt så dåligt det. Så sjukt. Ja, men det kändes som om det var äkta. Så är det som att jag gjorde det av kärlek. Nej, med äkta känslor. Vad? När man var barn så var allt så svart på vitt. Vet du? Jo. Allt var allt. Vi var bara vi. Jo, lite Magdalena. Föräldrarna visste allt. Och vi visste allt. Det var, man bara var. Så. Nu var satans alla du har nu. Jag är nog ganska säker på att de tänker på oss lika mycket som vi tänker på dem. Tack, Oswald. Du gav mig en idé. Nej, det är på min sida. Men förvanna, Johan. Jag har satt på min hand. Right.
Kan vi sjunga? Herang! Var är min hand? Ja! Sanningen. Om vad då exakt? Tydligen har min mamma varit i städer när de gick på utflykt och sitt riktiga människa. Men det här bevisar ingenting. Det här var en teckning som hon kan rita från minnet. Varför har hon då börjat genast att måla när de gick på utflykt? Kanske något väckte minnen åt henne. Johan, jag ber dig att sluta med det här. Du väcker stor oro i byn. En man har hittats mördad på din bakgård och du ifrågasätter din egen präst. Se, jag lovade för länge sedan åt dina föräldrar att ta hand om dig när du for. Och jag ska hålla det med alla er som är kvar i byn. Du är trygg här, Johan. Jag har bara så svårt att svälja det här. Jag förstår att du fortfarande har ledsamt efter dina föräldrar, Johan. Jag tappar dina allra närmast. Men jag lovar. Med tro finner du lyckan. Tappa aldrig din tro. Det måste vara det. Jag är faktiskt ledsen efter mina föräldrar. Du har säkert rätt. Hela utredningen är helt meningslöst. Jag vet inte något mer. Förlåt mig, jag måste gå. Du kommer väl till gudstjänsten ikväll. Ja, jag måste gå. Hej då. Jag är så förvirrad. Jag vet inte vad jag ska göra. Men jag måste äta. Jag måste väl skaffa mat. Till gården då. Sedan till Magdalena. Jag undrar ännu var Peter tog vägen. Han går ju knappt ut. Han öppnar inte till mina Ruts knackningar. Jag måste väl gå och pröva igen. Om jag hinner. Kyrka. Åkern, odla så. Be, prata, ät. Livet är ensidigt. Jag undrar vem jag kommer att välja att gifta mig med. Skaffa barn. Leva lyckligt. Lyckligt, lyckligt. Bygga på huset, odla åkern. Se på barnen växa. Dricka te om kvällarna och skratta till min dumhet vid den här tiden. Tala med Ruth om hur jag blev vetskrämd när hon kom in i förrådet då jag brutit mig in. Skratta gott. Undvika det ömma.
Jag kan inte ta det här. Dagboken jag hittade var på ett främmande språk. Fången. Jag är den fallna ängeln. Tyst glider den fram. Bäcksvart i sin åsyn. Ett väl passar den. Men betyder det här texten något? Ja, helvete! Jag vet att jag sa ut om hon syder in! Talar du svenska? Ja, jag talar nog lite svenska. Magdalena! När se tänne tuli? Nu far vi ut härifrån! Det gjorde en fälla åt mig. Nu om någon får veta att fången är här, så går det mycket illa för mig. Jag får genast skulden av Magdalenas död. Han måste läsa snabbt och slippas av med kvickt. Har du läst den där första delen? Så är det pickas ett kummattava. Det är ju kyrös. Jag kan snabbt bara. Faktumet att jag varit borta från gudstjänsten gjorde mig genast i huvud misstänkt när Magdalena hittas. Om hon inte redan hittats. Tiden rinner ut och allt skiter sig. Och vara här, Marie. Du var ännu inte på någon gudstjänst idag. Ja, jag har väl haft lite andra saker att oroa mig över. Så vadå? Nå, jag ville ju inte blanda in dig i det här, men att du är nu här så kom in där. Nej, vad? Vad har du gjort, Johan? Vi får gärna se Vasan och var du tog honom ifrån. Rätt. Jag hade inget annat val. Han kan översätta dagboken till oss. Jag kommer att hitta honom här. Jag kan inte ens tänka vad som ska. Du får ta reda på det här sen. Nej, Ruth, snälla, gå inte. Du måste stanna här. Jag behöver någon hjälp i det här nu. Det är det jag gör mig till din medbrottsling. Ja, om du blir fast så kan jag fast säga, du kan säga att jag kidnappar dig. Det där skulle jag nog komma på själv. Men jag har väl inget annat. Ja, man valmistankar inte. Jag kan klara med det nu. Det säger att de ska laga en annan by. Planeringen är klar och alla människor som ska komma dit är bestämt. De ska bygga en ny civilisation med Gud som förebild. Nämns det någon andra städer eller
om den här familjen Gudrun? Ja, nej men de sa att de ska ha andra testihenkilöter. Mitä vittua se nyt on? Testpersoner? Ja, tätä. Vad betyder det då? Vadå testpersoner? Ingen aning om vi testpersoner. Men vadå testpersoner? Jag vet inte. Läs vidare. Varför du grundade den här byn eller? Vad fan det betyder med det här testpersoner? Käskystä helvete. Han kommer inte att hinna ikväll. Kanske om vi skulle vaka natten. Jag är så trött. Jag skulle kunna somna på bordet. Måste få veta mer om den här saken. Vadå testpersoner? Jag orkar inte tänka. Kan vi ta det imorgon? Kan hända att vi inte har mera tid. Saknar du henne? Tänker du ofta på henne? Hela tiden. Jag tänker på att det kanske inte lönar sig att stanna på samma ställe. Jag menar, jag tror inte det som Liselott ska illa. För det här är ju på grund av henne. Efter hennes död har du inte varit dig själv. Jag har ingenting att bli. Jag hade egentligen inte tänkt på henne alls. Som verkar underligt. Men det var det. Liselott. Hon har varit i mitt sinne från början utan att vara medveten om det. Jag har varit så uppslukad av allt annat. Sorg och existentiella sanningssökanden. Att det allra centralaste frågan av alla har blivit bort. Varför blev hon mördad? Sökte hon sanningen som jag? Hon frågade jämt konstiga frågor som jag höll smått roliga. Jag ignorerade min fru och nu är hon död. Vilken idiot jag har varit. En jävla idiot. Du! Varifrån kommer du? Hjälp jag! Porvo! Porvo! Nu är det dags för en urgammal ritual. Vi har inte hamnat utföra på många år. Men nu, när djävulen närmar oss än någonsin, måste vi driva ut alla onda andar från vårt fredsälskande, fria samhälle. Må den rena kniven, jungfru den är, suga bort ondskan från denna stackares kropp. Han kommer snart till himlens portar. Återigen vid honom möta. Bredvid Gud, han sitter! Är du nöjd nu? Du har förorsakat döden på flera än bara det som det började med. Det är mitt fel att Liselott dog. Kanske inte. Men dina val kunde ha räddat henne. Har du fått reda på någonting under de senaste veckorna? Något som får dig nöjd? Eller inte? Har du frågat dig det, Johan? Är det bättre att leva i vetskap och dö i mörker? Än att leva i en illusion och dö fri. Kom till mitt hus. Jag visar vägen ut från den här byn. Varför inte nu? Allt med sin tid, Johan. Du är redo att bekänna dina synder. Du behöver inte svara. Vi svarar för dig.
Du är en nödvändig djävul. Du måste handskas med. Kom, så får vi till din begravning. Nej, vänta! Jag vill inte att det ska gå så här. Men vänta nu! Kom in! Slå dig ner! Sanningen är äcklig. Så du vet sanningen. Vad är denna by? Varför grundades den? Och finns det någon där ute? Se, sanningen är i dig själv. Du har kanske fått höra att ni är testpersoner. Det är ytterst sant. 25 år sedan, exakt 25 år sedan, kom en grupp av högklassens vetenskapsmän. Se, man ska inte tro blint på Gud. För att Gud finns. Gud finns inte. Det är tron på Gud som får honom att finnas. Man går på gudstjänst, man sjunger och man ber. Och man blir på ett gott humör. Fastän man vet att Gud är påhittad och skapar glädje. Ignorans skulle jag kunna kalla det. Men att tro som en sann troende är blint. Din Gud är påhittad, Johan. För 25 år sedan kom en grupp vetenskapsmän till byn. De ville testa någonting. De ville se hur människor reagerar på en påhittad religion utan grunder. Resultaten var fascinerande. Människor i byn prisade Gud och kände sig lyckliga och de trodde att allt var sant. Detta var inte såklart frågor. Är det bevis mot Gud eller för? Att om man tror på Gud kommer han att förorsaka under i ens liv. Detta är såklart mycket filosofiska frågor, men den viktigaste var fortfarande. Är det bättre att leva i okunskap och dö i lycka, än att leva i vetskap och dö i mörker? Verkligheten är det vad vi gör den till på. Verkligheten är det vad vi gör den till. Ditt personliga besök misslyckades tydligen. Har någon tänkt vad som händer Lisa? Har du frågat vem som mördade henne? Det här är inte ett dvartför. Det var du, Johan. Det var du som mördade din fru. Hon försökte förstöra din perfekta värld och dina sinnen kunde inte möta dig. Det var du som gjorde illa dåligt och har förträngt dig. Jag kan låta dig gå. Eller, sen kan du stanna här. Jag varnar dig. Du har det bra här, Johan. Förstör inte allt nu.
Johan, vi kan ännu rädda det här. Vi kan ta processen från början. Allt det här kan bli som bara ett före detta liv. Är du ens min kusin? Cosvald vet inte vad du talar om. Du är Cosvalds kusin och kommer alltid att vara. Minns du ingenting? Vad säger du, Johan? Vi kan ta allt det här från början. Min gud är bättre än din gud. Och så sprang jag. Tydligen än en gång bort från mitt eget liv. Jag vet inte vart och vad jag skulle förvänta mig. Men jag behövde en ny start. Jag är inte säker på vad som hände där borta. En pistolskott. Kändes renande. Jag kände inte ens smärta. Jag fick inte ens ett sår. Jag var inte förvirrad. Som om skottet givit mig en ny spark i livet. En oändlig mängd information hade slått mitt huvud i natt. Jag behövde bara sova en stund. Bara sluta ögonen för en snitt. Kanske det var sant som Peter sa. Kanske jag mördade min fru. Men kan jag någonsin vara säker på det? Jag känner på mig att jag inte gjorde det. Verkligheten är som man gör den. Och det är dags att möta den.